frågade några pojkar vad man måste göra för att bli man. Man måste vara stark, snabb, snygg, cool, häftig, tuff, inte vara feg och inte fjantig. En saga om mannen, berättad av en kvinna. Berätterskan är Rigmor, lyssnerskan är jag. Fragment av tankar, av samtal. Samtal om riddaren och draken. Om män och kärleken till män. Om krigarna, spejarna och sångarna. Om hjältar och bovar. Om de som vinner mot draken och om de som förlorar. Om de som undviker striden. Om de som blir män och de som blir vuxna pojkar. Om de som vi älskar för att de inte riktigt är som vi. Dragkampen, den hittar vi i sagor, i myter och i actionfilmer egentligen. Över hela världen. För den handlar just om vad som händer inom den unge mannen. Vid puberteten så laddas personligheten med energi som kommer ifrån testosteron, manligt könshormon. Och det här gör att han måste plötsligt tygla krafter som han inte visste fanns inom sig. Och de är helt automatiska. Och det är det som är draksidan. Det kan vara aggressionsutbrott. Det kan vara sexualiteten. Men samtidigt så är det naturligtvis beroendet till mamman och pappan och det här man har varit van vid tidigare. Och det laddas med så starka känslor. Och de där starka känslorna, det är det du ser som stridshingsten. Då måste han rida in, då måste han få kontroll över för att våga och förmå ta den här kampen mot draksidan inom sig. Och prinsessan då? Prinsessan, det är vi kvinnor i verkligheten och den kvinna som han så småningom ska försvara och beskydda i det yttre. Men det är också hans eget känsloliv och hans känslighet och kanske hans musa. Och det är ju ett tema som kommer in lite senare i den unge mannens utveckling. Men rustningen för kampen, den kan vi se hur redan små killar försöker skaffa sig när de leker. Och det handlar om rörelse, kraft, kontroll. Man måste bli stark. Måste vara modig och sådär. Man måste kunna slåss. Åh. Varför undrar ni? Man måste träna för att vara med i laget. Man ska inte börja gråta för ingenting. Fredrik Kronfeldt, han kan springa in i kanske en järnstolpe med huvudet före. Det gör inte ont på honom. Så, man kan slå honom i huvudet, men det händer ingenting. Han behöver inte gråta då. Jag är Fredrik Kronfeldt. Det är viktigt att hålla masken. Man hör ibland att det sägs att det är väldigt underligt att rockmusiker har solglasögon på sig inomhus. Och jazzmusiker, det är som att ha paraplyet uppfällt inne. Men då har man inte förstått att det här är masken. Det här är någonting väldigt, det är samma visir som en riddare fäller ner. Det är den manliga masken som du kan se på Fantomen, på Zorro, på Stålmannen. Och den här masken, den betyder alltså att han ser ut, han ser oss. Men vi vet inte vad han tänker. Vi vet ingenting om hans känslor, vi vet ingenting om vad vi har honom. Finns det någon kvinnlig motsvarighet i rustningen?
Ja, den kvinnliga rustningen, det skulle då vara Jeanne d'Arc som sätter på sig verkligen en brynja hon också. Men hon blir både helgon och häxa, det är inte det. Utan, hon blir man på något sätt, hon blir soldat där. Det är det manliga, precis. Utan det är motsatsen. Och det kan du se i all reklam över kosmetika, oljor och mjuk hud. Och hela det där att göra huden mjuk och ännu mer känslig. Det tycks ha att göra med det kvinn. Och sen är ju klädedräkten en slags rustning i sig. Du kan ju se här ute hur man signalerar sin gruppidentitet och vad man står för. Lite grann beroende på hur man är klädd. Kommer du säga att du börjar tatuera så mycket? Ja, det var ju det att man blev imponerad när man såg någon sjöman som hade någon tatuering. Och på den vägen är det, vill man själv skaffa sig. Det där med sjöman, är det så att man har samma typer av bilder från olika delar av världen, eller? Ja, i USA är det väldigt populärt med just vikingar, och det är väl över hela i världen. I USA? Ja. Har vikingarna status liksom? Ja, de har ju ingen egen kultur, det är enklare att köpa än. Och då är det vikingarna som gäller? Ja, samma för engelsmännen, och så örnar är det så populära också. Örnar? Örnar och... ja... djur överhuvudtaget. Drakar och... Du har valt många sådana här hemska mönster. Ja, destruktiv. Ja. Ja, men är det inte alltid så att det ska vara lite skrämmande? Ja, det kan nog ligga någonting i det. Så det är ormar och sånt, det är inte speciellt trevliga djur. Men måste jag ha hemska ord? Ja, det är en fråga om centiliter nästan. Centiliter? Vadå? Ja. Alkohol då. Alkohol? Så man betalar med det eller? Nej, man dricker det. När jag tittar på dina motiv här så känner jag igen dem här från sagovärlden och ifrån människors fantasier. Och det här är, kan man säga, den manliga ritens motiv. Det är att möta döden. Ja, det kan nog ligga någonting i det. Och sen har du här på örsnibben också. Är det... Ja, det är ett kvarts spindelnät. Och på andra sidan? Ett spadröss. Och där var det en skorpion som tittar fram nu. Ja, lite farlig han också. Allt som är giftigt och hemskt. Ja. Och sen har du förstås ända upp i pannan här, ett sånt där vidunder. Ja, det är lite eget påfund. Är det det? Det fick bara bli så. För meningen var det att det skulle vara två vingar och sen ungefär som Asterix hjälm. Mm. Men då ville jag ha en dödskalle där, men den blev misslyckad. Så då gjorde han om den till en fladdermus fast med bakvända vingar då. På bröstet innanför kläderna döljer sig en Pegasus och en enhörning. Känslans och poesins motiv. Medan armarna, förbundna med muskelkraften, visar dödens och förintelsens bilder. Det är de här temana som man hittar i många föreställningar om att våga möta döden och därigenom på något sätt någon slags på nytt födelse med någon ny identitet. En annan man vill ha motiv från grottorna i Lascaux. I många traditionella kulturer så ingår tatuering som en del av manlighetsriterna. Att mannen bokstavligen får en ny hud. Och den nya huden berättar någonting om hans identitet som vuxen man. Och det brukar gå ut på att man visar de här krafterna, de har jag tagit in och jag är en bra bundsförvant men en hotfull fiende. Vad tänker du när du möter någon annan som är tatuerad och du ser hans bilder? Ja, det går bra så länge han har mindre. Sen blir man avsjuk men man längtar till en tatuerare. Skulle du vilja tatuera hela kroppen? Ja, men jag har lite problem med pengar just nu. Så jag har stått stilla ett tag. Riddarens rustning, brandsoldatens utrustning. Båda deras skyddar och döljer ansikte och hud. Och nu som förr blir kvinnor fascinerade av en man de knappt kan se. En kvinna berättar för mig att när hon var i 10-13 års åldern var hon hett förälskad i målvakten i svenska landslaget ishockey som hette Abrahamsson. Mysteriet för henne var att han hade en tvillingbror som såg precis likadan ut. Och som hon kände ingen av dem. Men brodern var hon inte alls intresserad av. Min hypotes var att
Flickan var fascinerad av den bror som hade ansiktet dolt bakom visiret. Kroppen inpackad i utrustningen. Och då sken hon upp och kände igen sig själv i det. Och den här utrustningen som för mannen har ett praktiskt syfte alltid fascinerar oss. För den påminner samtidigt om en inre rustning, en själslig slutenhet som många män har. Kvinnan vill tränga in bakom den, röra vid mannens själ som kan vara som ett slutet rum också för honom själv. Den brinnande tanken och den eldsprutande draken. Två vidunder som måste besegras. Den hårdaste militära utbildningen i Sverige finns hos kustjägarna. Hit söker man sig frivilligt. Ungefär 600-800 killar i 20-årsåldern söker varje år till den här utbildningen. Och utav dem som då genomfört första mönstringen så har vi kvar i storleksordningen 400 som kommer kallas till en andra mönstring. Man genom data gallrar ut personer då som inte har den fysiska status och den övriga spänst som behövs för att genomföra den här utbildningen. De kommer till en andra mönstring där vi då med psykologer och befäl intervjuar dem. De genomförde ett antal fystest och en genomgår också en ganska kvalificerad läkartest för att titta ifall de är lämpliga för utbildningen. Och kvar har vi ungefär cirka 160 värnpliktiga som startar sin utbildning som kustjägare. Och vi har plats för att ta in ytterligare fler, men vi har tyvärr inte fler dugliga ungdomar i landet som antingen vill eller som klarar av detta. Så hårda är krav just nu i alla fall. För killar ligger det någonting attraktivt i att det är svårt att komma med. Lagkänslan och samarbetet kryddas av själva konkurrensen. Män som grupp är stolta över att ha ett riktigt S med. Hela laget har glädje av det. Det är annorlunda för kvinnor. Den som är starkast, vackrast, duktigast eller kanske chefen hamnar utanför den kovärme som finns i det kvinnliga kollektivet. Den gruppen av kvinnor uppskattar inte oberoende och förmåga att vara ensam. Men det är någonting som är lika viktigt som styrka och snabbhet för männen. Det här kan man se även i djurvärlden, till exempel bland råttor. Att hos råtthannar så finns det en typ som är starkt revirförsvarande, ungefär som krigartyperna bland männen. Och de klarar sig bäst när det är stabila förhållanden i omgivningen. Men när det blir oro och förändring, då klarar sig en annan typ av råtthanne bättre, som är lite försiktig, som likt spejaren ger sig ut och utforskar nya territorier och ligger på lur och väntar. Ja, när man ligger ute på fast spaning så det händer att man ligger ute flera dygn. Och det känns rätt tryggt när man är maskerad. Om man har bra ställe att ligga på. Man har kamraterna med sig. Kamratskapen är väldigt bra. Man kommer ju varandra väldigt tätt inpå. Så man lär känna varandra väldigt bra. Man litar ju på varandra också. Det är 100%.
att man har svårt att veta hur bra maskerad man är. Man tycker att man syns ganska bra, eftersom jag ser allting annat väldigt bra. Men förmodligen så smälter man in ganska mycket. Har man ju tänkt på framförallt när man har sett på andra som ligger. Det är väldigt svårt att upptäcka. Att se men inte vara sedd. Men nu för att upptäcka fienden. Uppmärksamheten får aldrig svikta. Inom 3 sekunder eller 24 timmar kan han vara här. Somnar spejaren kan han och kamraterna dö. Allt det vi gör, all utbildning vi sysslar med syftar till en sak, och det är att utbilda ett krigsförband. Ett elitförband i många ögon och även i mina ögon. Många bitar i utbildningen kan tyckas vara konstiga, men allting har ett syfte. Och syftet med alltihopa som sagt är att få bli ett krigsförband mot slutet. I soldaternas stridssånger återkommer genom århundradena ett tema där polerna är sex och död. För oss civila kan det kännas främmande, skrämmande, stötande. Många kvinnor tror att det handlar om förakt för deras kön. Men i buken på stridsbåt 90 upplever jag något annat. En rit och en åkallan. För att våga riskera sitt liv, för att betvinga skräcken och mana fram modet, behövs de starkaste krafter. På Haiti, i voodoo-religionen, finns det en gud som heter Gede. Han är död och fallos och återfödelse. Han är nattens sol, det liv som spirar i mörker. Han är den opersonliga, nakna sexualiteten. Den obetvingliga driften bortom ont och gott. Han är den som är okänslig för smärta och kan äta eld. Han är den kraft som soldaterna behöver när de ska riskera sina liv för att skydda oss andra. För oss kvinnor och även för män som inte är aggressiva, som inte är vana vid kanske tävlingssport och så vidare, så kan det vara svårt att förstå skillnaden mellan det kontrollerade och det okontrollerade våldet. Aggressionen som vänds mot befolkningen och aggressionen som vi behöver som skydd. Och det här gör att ibland så säger kvinnor att vi ska inte ha några elitsoldater, vi ska inte utbilda mördare. Ibland uppfattas polisen som aggressiv. Var till exempel så under hippieperioden, om du minns. Det beror väl på att man då, och tycker jag, många kvinnor fortfarande väldigt svårt förstå att det finns faktiskt olika våld. Det finns ont våld och det kanske finns ett gott våld. Där väl våld, enligt min uppfattning, är tillåtet om det är mindre än det våld det förhindrar. Jag upplever att vi använde våld vid ett antal tillfällen nere i Bosnien. Bland annat i staden Vares där vi fick loss 250 fångna muslimer som behandlas utomordentligt illa. Som man gör i lägena. Man sköt några stycken varje natt. Mm. Och för att då reda upp den situationen så var vi ganska så tuffa. Men det är helt legitimt eftersom min motpart förstår inget annat språk. Då måste jag använda det språket. Mm.
jag kommer ingen vart med att prata med den här typen av människor. Och då måste våld vara tillåtet. De teoretiska kunskaper som vi får i sociologin, psykologin och som jag utbildar i då, stämmer inte alltid med hur det verkar vara att vara man, att bli man. Det finns en skrämmande sida som pojken, mannen, tycks vilja lära känna, vilja bli bekant med. Att man nästan söker den här drakkampen. Att man frivilligt beger sig till Bosnien till exempel för att känna på kriget. Ja, det kanske beror på att teorierna är gjorda utifrån en idealbild och inte utifrån verkligheten. Kanske på grund av de som gör dem också. Men det finns många av oss sökningar till äventyret förutom allt annat om att hjälpa till och göra en insats. Och det tror jag inte man ska sticka under stol. Vad betyder äventyret när du sa äventyret här? Vad ligger i det begreppet? Ja, att kanske bryta upp från trygghet. Tryggheten i sig dövar väl initiativ och många av oss vill väl ha något nytt hela tiden. Se fram emot något nytt, nya grejer att göra. Nya grejer? Ja, är det nya, det som grejer? Alltså, nya grejer, spännande grejer. Spännande grejer. Ja, och då det finns, kittlar. Det kittlar och då finns liksom det skrämmande med i det. Ja, annars kittlar det inte. Äventyr, spänning, utmaning. Jag frågar några kustjägare om deras starkaste minnen. Jag minns fältveckorna som ganska jobbiga. För att man fick lära sig frysa ganska mycket. Bland annat att kläder och sånt var ganska fuktiga. Och de hann aldrig torka för att man sov inte så mycket på nätterna. Så att det var meningen att man skulle hänga dem framför brasan då. Och under ett tillfälle då så skulle vi ha fälthygien. Och då skulle vi bada isvak. Och det vi fick börja med då, att ta av oss alla kläder. Och sen springa ner till en isvak som vi hade gjort i ordning. Och på kommando då fick vi hoppa i. Och sen anhålla för att komma upp igen. Och efter att ha gjort det så fick man springa upp till tält igen. Svåla in sig och sedan springa ner igen. Och sen på kommando att hoppa i igen för att skölja av sig. Och då var man ren och då frös man. Om man hoppar ner i en isvak så är det så kallt så huden blir okänslig efter ett tag. Mäter man testosteronhalten hos mannen någon timme efter att han har badat så ser man att den går upp. Så det här är bokstavligen förmanligande. Men det är mer än så som händer. Därför att när en man står naken tillsammans med andra män så kan han inte vara uppblåst. Det tar fram ödmjukheten hos honom. Och dessutom måste han stanna kvar och vänta på kommando för att komma upp ur kalla vattnet. Så tränar han sin självbehärskning. Och här ser vi ju kontrasten till de killar som pumpar upp sig med anabola steroider. Och börjar skjuta ner folk när de känner sig förolämpade i en restaurangkö. De har varken tränat impulskontroll eller sin inre styrka. Mitt starkaste minne från kustjägarutbildningen det var snabbmarsch som det kallas för. Och det är en del av baskeprovet för att klara att ta basken. Och det var att man ska springa 6,5 kilometer med en normal utrustning som det kallas för. Det är 18,5 kilo på ryggen och vapnet inräknat det. Som springer i kängor och overall. Och det var väldigt jobbigt. Jag blev så pass utmattad så jag förstod ingenting. Ändå jag tänkte på att klara det. Och att i slutet var jag så utmattad så jag stapplade bara hängde på kamrat. Och ja, jag klarade det. Men det var precis så. Det var precis på gränsen att överhuvudtaget skulle klara det. Och näta svimma. Vad kände du när du kom i mål? Jag kom i mål så det var den största. Efter att vara så utmattad som jag var så var det som om lyckan exploderade i kroppen. Det var helt underbart.
Det är det bästa jag har varit med om i mitt liv. Utan din fråga, hur kändes det, så hade han bara berättat fakta. Det gör killar, och andra killar förstår direkt att han har varit med om någonting som är starkt och viktigt. Men många kvinnor måste höra honom beskriva sin känsla för att förstå vad det handlar om. När han har varit med om någonting som liknar fysisk och psykisk tortyr och klarat av det, så känner han ren och skär stolthet. Självövervinnelsen gör att han har en lyckoskänsla som bara kan liknas vid extas. Alltså, när vi är jägarnas skräck, det är ju distanspallingen. Det är det sista provet vi har. Som förut kan man säga ingick i basketprovet. Och det är 100 distans på 48 timmar. Där vi har en 4 timmars vila i mitten. Och ja, för varje paddeltag man tar så blir man blötare och blötare. Hela tiden river man upp. Njuter vatten med paddeln och får det över sig. Man fryser hela tiden. Sen så tar man ju rast och då fryser man ännu mer. Vill bara komma igång igen. Och när man väl är igång så vill man bara rast. Så det är ett evigt målande där. Man såg hallucinationer överallt. Och bland annat såg jag en stor fyr som plötsligt kom upp framför mig som jag trodde jag skulle köra in i. Men sen såg jag plötsligt att den var genomskinlig och så försvann. Folk har sett saker i klipporna, stridsbåtar som har speglats i klipporna och alla möjliga saker. En hörnsoppa som går flytande med folk i plutonen på. Även våra Fenrik har kommit gående över vattnet en gång. Ja, det är Robert som styr, som han somnar så åker väl, och det blir väl fel navigering. Det märks men, fort. När jag somnar så får jag en paddelhuva av Robert. Men han blir trött. Men så fick man i sig lite käk och sen så visiterade de oss på bara kalsongerna. Så vi inte hade något övrigt med oss att säga som vi kunde ha användning för. Sen var det ut i 6 dygn och leva på vad naturen kan erbjuda. Det är inte mycket. Vass så här, för att få ut kolhydrater och vassen. Och sen så spar vi det flaskor som vi tänkte ha med oss under resten av dagen till exempel. Om det skulle bli någon eventuell paddling ikväll och sen så är det bra att kunna trycka i sig. Det är erövringar från morgonen nu som jag har varit ute och plockat. Allt vad skogen bjuder. Överst har vi brännässlor som vi ska laga nässelsoppa. Det är lyxgrejer. Hade vi turen att hitta. Sen under så har vi... Här så har vi törslav. Kolhydratrik växt som är väldigt bra nu. Fast det är tyvärr äckligast som man kan få i sig, tror jag. Jag har aldrig smakat något äckligare. Ja, du får lite nu. Är det rått? Ja, man kan äta det rått, men vi tänker koka det. Så får man i sig lättare. Teori. Och sen så har vi hittat en groda också nere vid vattnet. Så vi har grodlor med oss också. Dagens fångst. Ja, men slita linan. Bara snabbt sa det. Var den borta. Fick man två sådana här borr. Det var fan så här. Fick jag två sådana här borr istället. Som tacken. Så blir det lite mat på 8 personer. Men alltid något. En härlig dag också. Min 21-årsdag. Jaha, jag gratulerar. Ja. Kass. Det är inget att ställa firan på. Kass. Ja, man gör väl på. Var du fått det i present då? Nej, de sjöng för mig vid 12 i natt. Kommer tisdag tårta sen. Ja, härligt. Inte god. Mitt absolut starkaste minne som jag har haft, jag tror nästan hittills i livet kan man säga, det är själva baskceremonin. Jag fick min basker i december förra året.
Jag har alltid velat bli kustjägare. Det är en barndröm jag haft. Som min morbror lägger in i då, andra årskullen på KI. Kustjägerit som det då hette. Så jag får höra mycket berättelser om hur det var då. Det var hårt då. Så det var naturligt för mig egentligen att söka mig hit. Och det var ju tungt i början. Men när man klarar sista basketprovet då, jägarmarschen. Och man kom i mål på dagen efter, på morgonen där. Det var väl närmare lunchtid, så fick komma ner till vattnet och skulle få vår basker. Då började man känna lite värme i kroppen. Det kändes sig stolt. Så står man där framme och så står bataljoncheferna framför en. Man har släktingar och andra och flickorna står bredvid och tittar. Och så har man de absolut magiska orden. Mössa av, basker på. Då är lyckan fullständig. Någon av soldaterna har skrivit en sång. Sångaren är krigarens följeslagare. Orfeus på skeppet Argo ger krigarna kraft. Han sjunger så att de orkar ro. Han förvandlar deras handlingar till dikt och skriver in dem i tiden. Orfeus är ju helt annorlunda än Sankt Göran och krigaren. Han är naken medan Sankt Göran har rustning. Och nakenheten står för hans känslighet och sårbarhet som är nödvändiga till exempel för en konstnär som måste vara öppen mot fantasivärlden. Sen kan du ju se att krigaren står stadigt på marken eller i stigbyglarna medan Orfeus landar eller svävar iväg. Slirar och glider. Ja, Orfeusmannen är ju ofta svävande och undanglidande också som person. Han har svårt att ta ställning och råkar lätt i tvivel. Han kanske inte riktigt har blivit man. Det problemet tycker jag Milles har fått fram så bra. Här ser man både att Orfeus är den evige ynglingen och att han har en kall, diabolisk sida. Det är lite näck över honom. Ja, näcken är ju vår nordiska Orfeus. Han är ett vattenväsende och i folkfantasin hör de alltid ihop med det som är oförlöst inom oss. Det kan ha att göra med att varje människa har kommit ursprungligen ur livmoderns vatten och livet självt har uppstått ur vattnet. Näcken personifierar våra vaga känslor och vaga tendenser. Han vill och han vill inte. Han vill bli del av våran värld. Och han vill också dra ner någon av oss till sig i sjögräset. Och män och kvinnor tenderar att ha lite olika förhållanden till näcken. Därför en man kan sälja sin själ till honom och få spela som fan själv. Men kvinnor dras till honom för att han är så ensam. Och han är så vemodig. Och han längtar efter att få en mänsklig själ. Och det kan han bara få genom kärleken. Musiken, och särskilt rytmisk musik, det öppnar rakt ner till känslolivet. Och här finns kvinnornas religiösa extas. Det känner vi till ifrån andra kulturer där det gudomliga inte bara representeras av en fader och en son.
Så att i de antika kulterna så firades en ung gud med rytmisk musik, med sång. Och detta gjorde kvinnorna extatiska. Och någonting av det samma fenomen kan vi se när kvinnor blir som tokiga i en rockidol. Vi ser i publiken hur de ser alldeles upplösta ut, besatta. Och man kan jämföra det med den här besattheten och raseriet och entusiasmen som män känner när de ser en fotbollsmatch. Det här fenomenet hos kvinnor, det skrämmer ofta sångaren själv, för att han känner att han sätter igång känslor som han sen inte kan styra. Och antagligen anar han någonstans inom sig att det här är menaderna han ser. Och att de, när de dyrkade den unge guden som kunde vara Dionysos eller Orfeus, till sist sliter sönder guden som de älskar. Och många sångar, många musiker tar ju till droger för att döva sin ångest. De slits sönder inifrån. Det jag kallar Orfeus-män är förstås inte bara musiker, utan alla de män som inte tar strid mot draken som krigaren gör. Det betyder inte att Orfeus-mannen inte har en reptilsida. Men han är lite lik oss kvinnor på det sättet att han känner inte var aggressionen finns hos honom själv. Han märker inte sin egen grymhet. I sagan om Orfeus så finns det en orm i hans närhet. Och den trampar Eurydike på. Eurydike, kvinnan som älskar honom. Och hon går under. Med sin musik kan Orfeus nu öppna portarna till underjorden. Och med sin mjuka charm så kan han beveka dödsgudarna att ge tillbaka Eurydike. Men det finns ett villkor. Och det är att han inte vänder sig om och ser på henne förrän de är ute i ljuset tillsammans. Men Orfeus, han saknar det där som män brukar kalla framåtanda, tänka framåt, sätta sina mål och hålla sig mot dem. Så Orfeus vänder sig om. Och han vet ju att det är precis det som kommer att förhindra att de får ett liv tillsammans i verkligheten. Så Eurydike sjunker tillbaka. Men Orfeus och Orfeus männen känner ingen skuld. Utan nu diktar han de ljuvligaste sånger i sorgen. För han älskar henne, han längtar efter henne. Och den musiken njuter vi av. I Per Westbergs bok Två systrar är den ena systern hjälplöst förälskad i Hugo Alfvén. Den andra systern skriver i sin dagbok: flera år senare frågade jag Hugo Alfvén varför han med vaken vilja gav kvinnor så mycket lidande. Och han svarade öppet med sitt förtjusande, barnsliga stammande: när jag vet att de sitter och gråter och väntar på mig, hör jag fantastiska toner välla fram. Då skapar jag musik. Det är underbart. Carl Milles och Hugo Alfvén är egentligen samma manstyp. Med den skillnaden kanske då att Alfvén har många kvinnor medan Milles lever i ett vitt äktenskap. Jo, men det är inte så stor skillnad, därför Don Juan-mannen fäster sig inte djupt för någon kvinna. Bägge omger sig, som du ser, med ett helt hov istället av kvinnor. Och de kan liksom inte få noga den typen av uppvaktning och beundran från kvinnor, samtidigt som de är undflyende. Och kvinnorna blir besatta av den mannen som de inte kan nå. Precis så är mönstret, och de rivaliserar med varandra i sina försök att få kontakt och nå fram till honom. Milles och Sven Hedin, de förde ju samtal med varandra om hur viktigt det var att kunna sublimera, det vill säga avstå från relationer med kvinnor för att istället använda sin skaparkraft i yrket som de gjorde. Egentligen så kanske Freud var en Orfeus-man, eftersom den teorin var så viktig för honom. Ja, kanske inte Freud själv, det vet inte jag, men många av Freuds patienter säkert. Jag tror många av de män som väljer att lösa sina problem i analyssoffan har mer den läggningen än krigartypen, enligt min erfarenhet. Ja. Krigaren upprätthåller ordningen på jorden. Han försvarar inre och yttre gränser. Orfeus-mannen överskrider dem. Han söker tillträde till den andra världen,
bortom ont och gott. Han vill öppna underjordens portar. Jag målar graffiti. Vi gör det för att bli kända. Jag tycker att det är kul, det är min grej. Alltså. Jag vet inte. Så gör det också för att rätta upp andra människor som ni som inte håller på. Så. Ja, det är samma sak här. Jag håller på att bomba vagnar och måla. Det är kul. Vad är det som är spännande med det? Vad är det som är viktigt för er med det? Först att veta om att man kan bli jagad väldigt hårt, om man säger så. Det är, och sen så att andra ser det. Det är viktigt. För mig är det för att måla så mycket tunnelbanestationer som möjligt i färg och mycket tåg. Och det är det som är viktigast, att synas mycket och mest. Det är det som spelet går ut på. Det känns som en lyckokänsla när folk pratar med min namn som jag skriver. Så. Det är som en kick. Hur lever ni på dagarna? Man går i skolan om man inte ligger och sover. Sen går man ut och fixar sprayburkar. Så står man ut och målar på nätterna. Så är man inbrott på nätterna och målar senare. Så fixar färg, måla, träffa tjejen också. Det är också viktigt. Varför är det så få tjejer tror ni som håller på med graffiti? Jag vet inte. Det är mer riskabelt och så kanske. Men inte deras grej kanske. Varför det tror du? Jag vet inte. De tycker väl lite att det är så spännande att springa ner tunnlarna. Kanske blir överkörd av ett tåg någon gång. Eller ramlar ner för någonting runt där. Så kanske inte rädda för det. Har ni kompisar som har råkat ut för olyckor? Ja, några stycken. Hur gick det till? I helgen var det en kompis då som åkte bakom tåget. Så sträckte han sig framåt för att ta ut micken i förarhytten. Så kom det stolpen han sträckte sig ut. Det var i helgen. Sen har kompis som var död också. Han hoppade framför tåget. Varför gjorde han det? Jag vet inte. Han orkade lite längre. Varför det tror du? Är det mycket droger och så eller? Ja, det är mycket droger för några av dem som håller på. Det är mycket droger. Men jag målar mest för att inte hålla på med droger. Ja, det är samma här. Man målar för det är kul och inte för droger. Så det förstör ju eller? Graffiti, det är mot droger egentligen. Från början var det mot droger och våld. Men vet du, förut höll jag på mycket med droger och så. Sen började jag måla graffiti. Då, det är skönt att måla graffiti än att droger. Då är man ändå närmare verkligheten. Innanför dessa murar lever boven. Hjältens skugga. Fast inte nödvändigtvis hans motsats. Båda kan vara starka, modiga män. Båda kan älska spänning och utmaning. Båda kan arbeta för ett mål. Men någonstans går ändå skiljelinjen. Var hård mot dig själv och bussig mot andra, sa befälen till kustjägarna. Boven är bussig mot sig själv. Ändå finns plats för ett möte. Kapten Christer Karlsson träffar på sin fritid livstidsfångarna på Hall. När jag var 15-16 år, då gav jag mig fan på att jag skulle bli kriminell. Va? Jag ville prova det här livet, jag ville sitta i fängelse och såna här saker med. Va? Det låter jävligt sjukt, va? Men ja, jag ville det här, helt enkelt. Det är absolut inget jag är stolt över idag. Va? Det är ett nedköp, och det är ett kraftigt nedköp att sitta här som en apa i bur. Va? Men då ville jag det. Ja. Man ska göra det man vill. Var det spänningen eller så som drev det, eller vad var det för någonting? Ja, det är klart att det var spänningen. Det är klart att det var spänningen. Sen allt eftersom åren har gått, va? Men den här spänningen försvinner efter ett tag. Va? Det är kanske spännande så länge man är 16, 17, 18, 19 år. Va? Men sen en dag så blir det ju allvar. Va? Helt plötsligt så är man ju kriminell, va? Och måste frakta sig på det här viset. Va? Då är det pengar som hägrar. Va? Vad är det som gör att jag kan komma hit och acceptera så er? Ni tycker illa om plitar. Ni tycker illa om poliser. Jag kommer hit som militär. Framförallt så accepteras du för den människan du är. Va? Vi anser att du är en sympatisk människa som lyssnar på oss och, utan att kritisera oss för mycket. Va? Men vi har ju ändå ganska mycket gemensamt i livet. Jag sysslar med sånt som anses som spännande. Då pratar du om en speciell del av militärer då, va? Ja. För jag menar, en vanlig jävla malaj eller någonting kan du knappast jämföra med. Nej.
Jag menar, han har ingen vidare spänning i sin militärtjänst, eller hur? Nej. Du menar alltså kustjägare och sådana här som liksom gör lite vettigare saker. Ja. Jag hade lika väl kunnat varit en kustjägare om jag inte hade blivit kriminell. Va? Skillnaden är att du leker och jag gör allvar av saker och ting. Det är skillnaden. Du leker krig. Jag är kriminell. Jag utför mina handlingar. Mm. Där fick du Karlsson. Vi utomstående läser om att det finns någon slags hierarki på kåkarna. Att man har status efter vilket brott man har blivit dömd för. Hur fungerar det? Bra rånare har hög status. Ja, vad jag menar med bra rånare är då att man kanske utför ett bra rån utan någon slags våld då, och ingen fysisk skada och så vidare, va? Och inga sådana dramatiska skottlossningar, utan ett kliniskt rent fint jobb. Och det är ju en viss status naturligtvis, va? Men sen så finns det de som inte har så väldigt bra status på kåken. Och det är ju sådana här människor som gör lite underliga brott. Finns det sådana här som håller på med barn och kvinnomisshandlare och så vidare. Och sådana typer är ju inte direkt de första man sänder till en säkerhetsanstalt. Men det händer tyvärr. Det kan man ju fråga sig om det är med avsiktligt eller om det har misstag att de kommer hit. Och då brukar de ta allt mellan 30 minuter och 2 dagar då, tills man får reda på vem vederbörande är. Och en del har väl hamnat på sjukhus och en del har väl självmant då släpat sig ner till isoleringen för vidare transport då till ett specialfängelse som består av den sortens människor. Eller så kallade brottslingar, de är inga brottslingar. Han säger, de är inga brottslingar. Då menar han, de är sjuka. Pedofiler och kvinnomisshandlare vet att det de gör är fel. De skäms. Och inne på fängelserna så har inte deras brott något status. Samhället måste ju bestraffa allting som är skadligt för andra människor. Men inne på fängelserna så är det de brott som kräver målinriktning, mod, planering, precision som har status. Och det är ju precis samma egenskaper som krigaren och jägaren strävar efter. Men som då ställs i samhällets tjänst. Det kanske låter konstigt när man säger att ändå rånare har principer och moral, va? Men det är ändå folk som har det. Till exempel en bra rånare skulle ju aldrig utföra ett personrån, va? Mot en gammal tant som kanske bor långt ute i ödemarkerna. Däremot de som inte rånare skulle säkert kunna göra, de gör ju det också. Men en sån kille som kommer in, han får ju väldigt bråttom då, om man då ens hinner härifrån, va? För det mesta så slutar det gilla. Och här har vi faktiskt rekord på 28 sekunder, en kille som kom. Sen drog han som en avledning. När vi växte upp så fick vi lära oss ett bra förhållningssätt till våld. Tillåtet våld i och med att vi fightade på skolgård och så vidare. Vi provade varandras krafter och pucklade på varandra. Och vart allt för hårt än så åkte man upp till rektorn och fick en rejäl utskällning. I dagens läge istället, om man två grabbar brakar ihop, ja, då kliver psykolog in och tar hand om den här grabben istället. De får inte lära sig vad naturligt tillåtet våld är. Det anses som totalt fel. Och om vi då spårar vidare, när vi får in grabbarna till oss för att göra soldater av dem, då har de alltså avsaknad av det här naturliga sättet att se till våld. Att buckla på varandra. Utan vi får börja uppfostra grabbarna. Spår man vidare ännu mera, så är det så att i framtiden så kommer kanske hälften av grabbarna inte göra värnplikt. Om den utveckling som vi har spånat fortsätter. Då kommer vi alltså ha en stor del av vårt manliga kollektiv som har missat bra uppfostran från föräldrar, missat uppfostran från skolan och missat uppfostran från oss sista steget militärer. Och nu kliver de ut i samhället. Och då börjar det förmodligen bli ganska konstigt samhälle som vi lever i. Ah!
tar bort värnplikten så betyder inte det att vi kommer att ta bort våldet i samhället. Den unge mannens personlighet laddas med aggressivitet, dominans, sexualitet. Och han får den här dragningen till det som är spännande. Om vi inte kanaliserar det här på ett sätt in i samhället där de krafterna används som arbetskraft och till befolkningens beskydd, då blir de friflytande och blir ett hot emot befolkningen. Så att istället för att få män, verkliga män, får vi arroganta och farliga moderssöner i själva verket. Och de kräver respekt. Och med respekt menar de då att kunna hunsa med andra människor som inte vågar säga ifrån. Då märker man i samhället hur patriarkatet har brytits ner. Och nästan alla uppfostran handlar om kvinnor. Och kvinnlig pedagogik som inte fungerar på de här unga killarna. Och man ser då att hur gängbildningen är ett substitut för det här. Och Hans Magnus Enzenberg pratar ju om nästan att det är nästan ett lågintensivt krig idag. I förorter runt de stora städerna i världen där man, de unga männen hittar sina sporrar i ett ganska destruktivt tillvaro. Där det inte finns någon guidning in i en mer ansvarsfull vuxenvärld. Speciellt ledare, gängledare i de här gängen, det är ju det att för att vara någon, vara respekterad, accepterad, vara duktig på någonting. Och sen faktiskt så var det också sant att var du någon som bäst på slåss eller bäst på snobilar, då fick du dels respekt, men sen tjejer var ju så också. Va? Och många gånger så tror människor i allmänhet att liksom tjejer till exempel, de dras väl inte sådana här busar, men det så var det inte, utan ju större och ballare man var ute på stan, så ju fler tjejer var det, ju lättare var det att träffa andra och sådär. Va? Så att så var det då. Sen så, det var ungefär 16 då, så började det bli riktigt tunga grejer i form av vapen kom in i bilden, man började bli intresserad av det. Misshandel var aldrig egentligen min bit, men det fanns tendens till att man började haka på grejer som misshandel och rån. Det var riktigt farligt. Och sen en dag så träffade jag en polis som heter Arne Danner. Arne Danner grundade NFG, Non-Fighting Generation, där Roger Tikualo blev första ordförande. Han är polis och rektor för en skola för vad han kallar strulputtar. Han engagerar sig för ungdomar som står och väger mellan ont och gott. Barn behöver sina föräldrar väldigt mycket, och de behöver deras vägledning och de behöver uppfostran då. Men uppfostran måste avslutas av andra, tror jag, än föräldrarna. Och speciellt vad gäller killarna då, liksom att de behöver andra män som övertar uppfostrans avslutningsskedet då, för att de ska bli bra män, ordentliga män. Tittar man då på de här killarna som är strulputtade då, så många gånger är det som så att man kommer från splittrade hem, man har en dålig relation med pappa. Ann-Britt Grünewald, som är anstaltsdirektör på Österåker, hon har berättat att ingen utav de som sitter där med intagarna har en bra relation med sin far. Och många av de här strulputtarna som jag träffar, där är det likadant då. Om man letar i sagovärlden efter en gestalt som liknar de här killarna, då tänker jag på Achilles. Achilles mamma är en gudinna och hon doppar pojken i dödsfloden Styx eller en brygd eller elden för att han ska bli osårbar. Achilles tränar sig inte för att bli osårbar. Mamma hjälper honom. Och han får kvar ett märke
efter hennes grepp. Det är hans sårbara punkt. Så Achilles är den mest våldsamma av alla hjältarna i trojanska kriget. Men han klarar inte en besvikelse. Då blir han sur, då vill han inte vara med och sviker han laget. Den man som är som Achilles, han är impulsiv och kraftfull och verkligen en bra medarbetare. De brukar säga att jag jobbar bäst när jag är förbannad. Jag går igång på adrenalin. Men den sårbara punkten är att om han känner att han inte är respekterad eller om han blir besviken, då går luften ur honom så att han surar eller blir farlig. Andra män brukar kalla de här killarna för diva eller primadonna. Och med det säger de att det är någonting som är omanligt. Dels uppfattas det som omanligt att han sviker laget. Och att han själv vill glänsa och spela hjälte. Dels uppfattas det som omanligt att vara känslig som prinsessan på ärten för egen del. Men vara okänslig för hur andra känner det. Achilles är väl också den enda hjälten som slåss mot kvinnor. Och han liknar oss kvinnor på det sättet att när han är ursinnig så är han skoningslös. Jag tillhör alltså den här växande skaran män som i samband med vårdnadstvister anklagas för incest. Och i mitt fall började detta 1991 i september. När jag polisanmäldes för att oralt, analt och vaginalt har våldtagit mina två döttrar. Man skulle kunna tro att man i ett sådant ögonblick blir själv upplyst om att man är polisanmäld. Det blev inte jag. Det tog ett halvår innan jag fick veta att jag var polisanmäld. Det tog 8 månader innan utredningen lades ner. Inte desto mindre tog det över 1 år innan jag fick se mina döttrar igen. Jag blev aldrig själv kallad till polisförhör överhuvudtaget eftersom jag inte var misstänkt för incest. Men utredningstiden var så pass lång ändå. Detta beroende dels på att det polisiära förfarandet var ganska långsamt och åklagarförfarandet långsamt. Framförallt beroende på att den sociala sektorn och inte minst psykologerna arbetar oerhört långsamt i sådana här ärenden. Det är årslånga utredningar. Detta resulterade för mina barns vidkommande i att de polisförhördes, i att de genitalt undersöktes under tvångssövning, att de behandlades av inalles 5 psykologer, 2 psykiatriker, 4 stycken socialarbetare som förhörde dem om jag hade utfört incest mot dem. Och i mina ögon var det ett övergrepp som är fullständigt likvärdigt med att en begången incest hade förekommit. Det är någonting de får leva med resten av livet. Och att på det viset med en oerhört stor självklarhet få sin far komprometterad och ifrågasatt. Så gick spelet vidare och sedan gav jag ut en bok om detta som heter Var är pappan? Följden av det var att jag hamnade i en situation där jag trodde att det hela skulle vara över för mitt vidkommande. Istället blev jag polisanmäld igen för incest. Den gången omfattade anmälan även min nuvarande hustru och min syster. Med nya polisutredningar och nya utredningar som följd. Som mina döttrar tvingades att genomgå samma karusell en gång till. Det är viktigt att förstå att när en kvinna anklagar mannen för incest på falska grunder så är hon helt övertygad om att hon har rätt. Ju mer upprörd, förtvivlad och desperat hon känner sig, desto större är risken att de här fantasimönstren aktiveras som nu går som en epidemi över västvärlden och som har paralleller i de fantasier vi känner igen från häxprocesserna under medeltiden. Det fenomenet är farligt också på ett annat sätt. Därför att därigenom kan människor börja bli tveksamma och misstro barn som verkligen är utsatta för incest. Nota bene så är detta också en värld som är enbart full av kvinnor vad gäller utredningar. Mina barn var totalt, alltså tror jag 18 kvinnor och inte en man inblandade i utredningen av detta ärende. Vilket gör att man som man känner sig också ytterligt maktlös. Och till slut nu, alltså 4 år efter den första anmälan, så kan jag säga så här att man blir aldrig oskyldig, man blir allt mindre skyldig. Det är vad som händer i en sån här process. Och mödrarna, det drabbar som ett slag. Men varför väcker ordet obehag, skriver Goethe i Faust. Just det som är trygghet, värme, näring för den lille pojken,
mödrarnas värld som är det bästa han kan få, omvandlas efter puberteten till någonting som känns äckligt och snärjande. På ett paradoxalt sätt så blir mamma som han har älskat mest draken som han nu måste hålla stången. Frigörelsen går över till oberoendet och till manliga kollektivet. Men om en man senare faller tillbaks i en kvinnlig maktsfär, då kan han känna att han tappar orienteringen, att han förlorar självkänslan. Och det känns som om man går ner sitt kvävande träsk. Och om en grupp kvinnor vänder sig mot mannen och han försöker försvara sig med de manliga spelreglerna, då kan han känna att de gäller inte här. Vid ett tillfälle har de varit intresserade av att se mig tillsammans med mina barn. Och då satt jag så här på en stol och min då femåriga dotter släpptes in i rummet och det var ett sånt här barnritarvänligt bord, alltså mycket lågt med små stolar bredvid, och framför oss låg de några kritor. På två stolar mitt emot sig, 5 meter bort, satt en psykiatriker och en psykolog och skulle betrakta oss medan vi lekte ihop. Och min yngsta dotter sa att hon ville inte rita, hon ville gå därifrån. Varpå psykiatriken säger att det ska du inte göra nu, du har ett oerhört fint möte med din far just nu. Och hon gick därifrån. Och det var alltså den totala studien de gjorde av min kontakt med mina barn. Vilket för mig gör att jag är tvungen att hänföra psykologer som är verksamma i såna här frågor. Inte alla, men en stor del av dem, till att inte vara stort bättre än kaffesumkörningar. Jag skulle föredra en kaffesumkörning. Det sägs ibland att män inte kan våldtas. Men om mannen tvingas, eller luras, eller lockas in i den kvinnliga sfären, så kan han efteråt uppleva det som att han har varit utsatt för våld. Jo, jag minns mycket väl när min första dotter föddes. Och på den tiden, det här var 1984, så förväntades det av en att man som man skulle närvara vid förlossningen. Och inte närvara så tillvida att man uppehöll sig vid kvinnans huvud, utan man uppehöll sig vid kvinnans underliv istället. Och det var en självklarhet att man skulle göra detta. Och att man skulle betrakta kvinnans underliv när det födde. Vilket kvinnan själv lyckligtvis slapp att göra. Det är inte så många kvinnor som har en spegel mellan benen och tittar på detta. Utan de är alldeles upptagna av sitt födslarbete. Men jag tvingades att titta på detta. Och jag minns alltså med oerhört avsmak det som sedan hände. Och hur kvinnans könsorgan tändes ut. Och sedan hur den här moderkaka dök upp. Och man skulle betrakta denna och bolla med den och känna på den. Och säga att det var så oerhört naturligt. Och se på de små kalkavlagringarna. Och konstatera att här hade ditt barn fått sin näring ifrån. Och jag kan bara säga att jag tyckte det var en oerhört surrealistisk upplevelse. Som i grunden störde mig sexuellt. För jag kunde inte förstå på vilket sätt detta skulle vara nödvändigt för mig att vara med om. För att på något vis stärka min relation med min hustru på ett sexuellt eller erotiskt eller sensuellt plan. Utan den enda effekten var att jag kände mig oerhört äcklad av det som där för sig gick. Kvinnoskötet är förbundet både med moderskapet och med erotiken. Men för män är det två helt skilda funktioner. Och jag har mött ett antal män som har varit med om förlossningen och därefter inte kunna känna åtrå till sin kvinna. En del kvinnor säger då att ja, men då får de väl lära sig. Men det finns nivåer i kroppens inre och i själens djup som inte går att uppfostra. I traditionella kulturer så har man alltid skilt mellan de kvinnliga mysterierna och de manliga mysterierna. Så männen assisterar inte när kvinnorna föder och kvinnorna deltar inte i jakten och slakten. Oh, my God.
När börjar de unga killarna vara med er ute? I skolåldern redan. Som de är så gå så ska man ju ge dem en svåp och se till att den... Då börjar de där ju redan vid 4-årsåldern och kast motorn och intresserar sig för renar och så har man den med sig. Nej, jag tycker att en ungdom liksom har gjort mandomsprovet på något sätt. Det är när de klarar av att vara ute i skogen, ta ihop renar. De klarar av lite grann det arbetet som ska göras. De kan läsa renen och också vid slakten att de klarar av att göra bedömningarna själv utan att liksom måste fråga pappa eller någon som finns i närheten. När de liksom känner att det här klarar jag själv, det här hanterar jag, då tycker jag att man är man. Yamod habachur abamitzvah Yoshua ben Rabbi Aryeh Shlishi Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher nata lanu torat emet Vechaye ulam nata betucheinu Baruch atah Adonai Notein ha-Torah. Amen. Mazel tov. Ja, nyårs kommer du att bli bar mitzvah. Kan du berätta lite för mig om vad det innebär att bli bar mitzvah? Ja, enligt judisk lag så blir man ju vuxen. Och man får börja ta ansvar. Ansvar för? Att föra judisk tradition vidare till... sina barn och sånt där. Mm. Till exempel, vilka traditioner? Ja, berätta om helger som uttåget till Egypten på Pesach. Och, ja, berätta om helgerna och vad vi gjorde och ja, vad man ska göra. Och vad har du, de här föremål som du har på dig nu? Vad innebär de här som du har? Ja, tefillinen. Ja. Ja, när man ska ha dem under gudstjänsten på morgonen. Och att nu när jag blir bar mitzvah ska jag gå med i min, eller vara med i minyan i morgongudstjänsten. Kommer du ihåg vad de symboliserar, de här tefillin? Inte riktigt faktiskt. Det är just det här förbundet mellan... Förbundet mellan människan och Gud. Just det. Den samiska kulturen är ju fortfarande så nära naturen. Så där handlar det för mannen om att ta hand om jakten, slakten, förstå och kunna sköta djuren. Allt det där som hör till den fysiska överlevnaden.
Och i den judiska kulturen är det andligheten, de gamla berättelserna. Joshua säger vad vi gjorde i Egypten. Han är 13 år och känner sig delaktig i uttåget ur Egypten. Den judiska kulturen har kunnat överleva intakt just därför att man så konsekvent har försvarat ett andligt territorium där folkets identitet har bevarats genom århundradena. Krigarna försvarar ett yttre territorium. Judarna i exilen har varit krigare i det inre riket. Och när Joshua blir bar mitzva blir han ansvarig inför Gud och föra berättelserna vidare till nästa generation. Och det är tecknet på manlighet. Ja, då har han blivit oberoende av sina föräldrar och jämbördig med sin egen far. En av de stora myterna handlar om Oidipus, som inte så som Joshua genomgår riten och blir jämbördig med sin far, utan dödar honom och gifter sig med mamman. Sagan handlar om en stad som hotas av ett monster, Sfinxen. Den som kan befria staden och döda monstret kommer att vinna drottningen. När Oidipus möter monstret så gör han inte det med svärd som Sankt Göran, utan med ord. Han löser problemet som man gissar en gåta på intellektets nivå, och sen går han in i staden och gifter sig med drottningen. Men hon är hans mamma. Och det är precis det som manlighetsriten ska förhindra. Att mannen blir känslomässigt kvar hos mamma och i sitt inre då gift med henne. I verkligheten så finns det män som liknar Oidipus på det viset att de är kvar i sitt barndomsjag. De kan ha hög IQ och ha ordets gåva. Men när de beskriver krigartyper, idrottsmän, vanliga män som bygger vägar, hus, broar, båtar, bilar, så känner de inte igen sig. Professorn i praktisk filosofi, Torbjörn Tännsjö, skriver i DN. Våra hjältar från fotbolls-VM bär värderingar som hör hemma inom fascismen. Vi ser dem offra sig för abstrakta storheter som laget, nationen, fanan. Det kan ingen god demokrat acceptera som anständigt. Jag vet ju inte så mycket om hur själva de här idrottsutövarna tänker och känner och så, men jag har funderat en del över våra reaktioner på just elitidrotten. Och med några menar jag också mina egna då. Och då har jag kommit fram till, pinsamt nog, att det verkar vara någonting som inte riktigt är anständigt och smakligt med mina och andras reaktion på det här man ser på idrottsarenorna. Alltså den här dyrkan av den absoluta prestationen visar sig vid närmare betraktande vara egentligen en dyrkan av den absolut perfekta människan. Liksom den som har vunnit i naturens genetiska lotteri. Vi beundrar själva den här personen och vi fascineras av styrkan. Och då har vi, tror jag, som baksida också föraktet för svaghet, även om vi inte vill medge det. Och även om föraktet inte behöver vara aggressivt. Det kan vara det att vi tycker synd bara om de som inte presterar lika bra. Men det är klart också i det extrema otäcka fallet så finns det en aggressivitet också i föraktet mot svaghet. Att man vill förstöra det som är undermåligt. Att det finns en sorg och en besvikelse hos den som förlorar, det kan man ju se. Det är del av det som är intressant, gör det intressant att se de här VM-matcherna. Att det är så, vinnarna är så hejdlöst lyckliga och förlorarna är så fruktansvärt sorgsna. Och detta är exponerat, detta känslorus och de här kontrasterna är exponerade. Men att det finns ett förakt för den som förlorar, eller att det finns ett förakt för den som ger sig in i kampen men inte vann, det känner inte jag igen. Ja, idrotten är ju någonting som ger mig utlopp för det jag har inom mig. Alltså det här känslan av att röra sig. Och sen har väl hållit mig i livet lite grann. Jag har varit lite busen en gång i världen. Och idrotten är väl det som har hjälpt mig att kanalisera all det här idiotgrejerna som jag sysslar med en gång i världen. Till att istället försöka träna och vinna över andra utan att för den skulle behöva bonka ner dem. Jag blev relegerad från plugget och ute på stan på nätterna och röjde lite. Precis då så började idrotten också. Skolan var inte den som stimulerade en direkt till att arbeta med kroppen.
Och det fick jag göra i idrotten och det räddade mig nog mycket. Jag vill ha spänning. Jag vill ha kamp. Och det får gärna vara tufft. Jag menar, man kanske går på hockey för att se en råsop eller folk som slåss. Och samtidigt när man sitter där och längtar efter oss så kan man tycka helvete håller på med. Sitter där och längtar efter att se folk slå varandra. Men jag är ju bara inte med människor. Jag hoppas inte de blir skadade, va? Den manliga självkänslan tycks aldrig ligga i att vara född stark, snabb, snygg. Utan om vägen dit som handlar om självövervinnelse. Många kommer att säga till mig att hörru du, synd om dig som sitter i rullstol och som inte kan gå. Brukar jag säga, men fan, tycker det ska vara bättre om man kröp då? Rullstolen är ju jättebra. Jag tycker den är jättekul, va? Jag kommer ihåg när jag var liten pilt, jag låg i sängen under täcket och tittade ut på den där. Det var, på den tiden var det jättetunga rullstolar, va? Men det var som en hoj för mig. Jag bara längtade ut att få sitta i stolen nu och åka omkring. Och lyckan att sitta i rullstol då. För jag kan känna lycka ibland, va? Jag menar efter OS 88 när jag var 1500 meter med en hundradel i sporten, va? Ja, men då finns det ingen lyckligare än att sitta i rullstol. Den är ju, ja, men det är ju mitt redskap. Rörelse, frihet, oberoende. Jag frågar några av de män som varit med i filmen om deras starkaste drömmar. Något starkt? Något som är viktigt för dig? Ja, det är ju köparen Harley Davidson. Just nu ett barn. Jag är barnlös. Jag vill åka till månen. Det är väl min dröm. Jag har alltid velat göra det som folk har sagt åt mig att jag inte kan. Va? Du kan inte tävla, du kan inte vinna, du kan inte arbeta, du kan inte gå i skola, du kan inte lära dig läsa och skriva. Det har jag fått höra att jag inte kan. Och det har jag gjort då. Men jag har alltid varit intresserad av himmelen och rymden, va? Ända sedan jag var barn. Och det är väl en löjlig dröm, men den har jag fortfarande kvar. Därför har jag också en biljett till månen som Pan Am utfärdade 1969, ett sånt här nummer. 73 914, den biljetten är inlåst i mitt bankvalv och den ska tas fram. När så småningom det finns turer upp till månen, då ska jag åka dit. Det är min dröm. Just nu så drömmer jag om att vara ute på havet eller en större sjö i en liten centerbordsbåt. Ha hård vind, perfekt vind och känna att jag klarar av det. Ja, en dröm. Jag skulle vilja ha ett hus, mark, ett område som jag kunde få bo i lugn och ro tillsammans med mina barn och min familj och leva i frihet. Det är min dröm. I'll be always on my way, yeah, to find a better day, yeah. I'll be always on my way to find a better way, yeah. I've been traveling for so far find a place where I belong. So many places for so long time. Gonna tell my lady Gitaya to tell you how the story goes. Tell my lady Gitaya to tell you how the story goes.